Samuelsson, Valdemar Adrot sätter 4-2. Och Kim hade pratat om tredje kedjan. Då har de gjort 3 mål. Ja, man får ju säga att de verkligen kliver fram och hjälper sitt lag. Valdemar Adrot som har skjutit och skjutit och skjutit i det här slutspelet har kanske inte haft den utdelningen. Man hade förväntat sig.